Tjena på Askan, för jag säger välkommen ska ni där borta på en helt ny video här på kanalen. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag är på väg mot Katarina Arena idag. För det är nämligen Rögle BK mot Skellefteå. Rögle BK mot SM-guldserien idag. Och vi möter då Skellefteå på hemmaplan. Där Skellefteå tillbaka haft det riktigt svårt att vinna mot oss. Vi har varit starka mot dem. Och det hoppas jag att vi kan ha med oss i den här matchen och ta 3 poäng och gå om dem. Plus att Rövjökarna kan förlora mot Växjö så att vi är 12 poäng framför dem. Men jag vet inte riktigt om det är Rifalk eller Klang som står. Det var man riktigt inte reda på så här tidigt. Men ja, vi får se. Vi får se vem som står idag. Gilla, tumma upp, kommentera, prenumerera framförallt och slå på notifikationsklockan för att inte missa något. Så ska jag trava mig vidare och se på EM-lottningen och lite sånt på väg till arenan. Så ses vi där inne. Så får ni där ha det som är bra helt enkelt. Och glöm inte, prenumerera och slå på notifikationsklockan.
efter oss nummer 10, Joakim Lindström, utvisas 2 minuter på hållningen stick till en 732. Och Rögles powerplay presenteras i samarbete med Container Pule. Thank you.